Hemsella Breath of Wild. Fast att så gjorde vi Trial of the Sword, Final Trials. Och så fick vi det bästa Mass Swordet eller sådär. Nu har vi 60 i attack när vi använder Mass Sword. Så det gjorde vi förutsatt. Och i detta avsnittet så ska vi börja på DLC 2, Champions Ballad. Och det gör man ju här inne i Shrine of Resurrection. Här var man började resan. Så nu ska vi göra så här då. Vi ska trycka på examen här. Ska vi kolla vad vi kan med den här grejen. Det här vi fick vår kikarslate från början. Kikarslate and champion verification complete. Activating the Divine Beast Tamer trial. Okej. Så nu har vi fyra ställen vi ska gå till här. Associated locations have been marked on the map. Fyra ställen ska vi till. Och nu kommer det fram något. Vad kan det vara? Take hold of the provided weapon and to begin the trial. Okej, så det är något slags vapen. Så vi kör take. Your weapon stash is full. Aha, okej, jag måste slänga ut något. Okej. Tjena. Så. Okej. Så, då kör vi. Take. Åh nej. Oh shit. Mina hjärtan. Nej. Oj då. Ett kvarts hjärta kvar. Okej. I am a masked Koshia. I now address the one who wishes to master a divine beast. To undertake this task requires unwavering dedication. That weapon defeats foes with one hit. However, the reverse is also true, as its wielder will also fall to a single strike. You can use this weapon's ability only twice within a set period of time, only when it's glowing. When enough time passes, the weapon will regain its sheen along with its power. At the four marked locations within the Great Plateau, defeat all monsters present to prove your power. If you're not up to the challenge, leave this plateau. This weapon will return here, and the trial will end. One hit obliterator. A weapon that defeats foes with one hit and causes the user to die from one hit. It loses its sheen and power after two consecutive uses, but will eventually regain both. Okej. Okay. Nice. Så nu har vi one hit obliterator typ. Obliterator, ja. Svårt att uttala, men och det betyder att vi kan slå en fiende. Ni ser att det är oändligt med skada på den här. Så det betyder att vi kan slå en Lynel typ. Och så dör den på ett slag. Men som ni ser så har vi bara ett kvarts hjärta. Så vi dör också på ett slag. Så det är lite farligt liksom. Om vi kollar på kartan här så ser vi att vi ska gå till fyra olika ställen här. Så vi börjar med, vi börjar här egentligen, i skogen. Eftersom att det är närmast. Och, alltså det gäller att vara försiktig. Det är det som är grejen. Vi ska så. För om man är försiktig, då kan man typ inte förlora det här. Det gäller att vara försiktig. Så är det bara. Vi ska ut i skogen här då. Och enemy basen är... Ja, men den är typ här. Vi ska se nu. Vi har en bokoblin här. Honom kan vi döda ganska lätt så här bara. Så. Sen har vi en sån där uppe. Som ni ser. Så det gäller att vi klättrar upp här nu. Och. Så.
Så. Vid den där får vi någonting här också. Phrenic bow. A bow passed down through the Sheikah tribe. Concentrating before drawing the string will allow you to target distant enemies as easily as those nearby. Okej. De här kan ju vara lite farliga nu. Okej. Hur ska jag ta koll på dem? Med en bombbarrow kanske? Så, ja. En till. Ja, de stack, okej. Okej. Jag vet inte hur jag lyckas inte bli slagen där, men... nu tror jag inte att den lyser längre. Eller lyser den? Jag vet inte riktigt. Jag tror att det ser ut som att den lyser, men... jag har väl slagit de två gångerna. Vi ska se nu. De här lätta kan vi bara ta koll på så här. Boom. Sen har vi en till här. Bam. Och nu har vi en black där borta. Den är inte rolig kan jag säga. Så, en till. Okej. Så. Nice. Okej. Där har vi en sån. Okej. Gäller vi använda oss av våra bows nu. Så, nice. Okej. Okay. Oh shit. Eller var de en del av trialen eller? Jag tror inte det. För nu kommer det en shrine. Och det är inte vilken shrine som helst, utan det är en liten speciell shrine faktiskt. Den har väldigt långt, ja, vad ska man kalla det, torn. Det har inte vanliga shrines. Så ja. Yeah. Den är där borta, så vi bara springer förbi dem här. Så, okej. Okay. Yowaka Ita Shrine. Okej. Så ja, det här är den första shrinen som finns på Great Plateau då. Det kommer finnas tre till efter den här. Så vi ska göra detta avsnitt har jag tänkt. Det här är bara början av DLC 2. Det kommer mycket mer. Men ja, nu är vi inne här då. Säger det något speciellt här eller? Eller är det vanliga? Du har nu sett så... Okej. Ja, det är nog samma. Okej. Okay. Så vi har fortfarande... Ja, Collected Soul då. Men vi har fortfarande bara ett, ja, en hit. Men jag tror inte att det kommer vara så mycket fighting i de här. Så är det nog chill. Men... ja. Vi ska se den här. Just det. Om vi är så här. Så kan vi springa. Oh my god. Oj. Där var det ett hål. Okej. Game over. Ja, men det gör ju inte så mycket egentligen. Det är bara att man... Eller? Jag spanar väl fortfarande i shrinen väl? Det måste jag väl? Ja, det gör jag. Nice, okej. Okay. Annars vore det ganska sorgligt. men ja, vi kan så här. Oh shit, ja, men seriöst. Så är det här? Vad är det här? Jag kan ju inte dö så här många gånger. Game over två gånger. Ja, det är inte konstigt egentligen för man har ju bara en hit. Och grejen, man kan ju liksom inte ändra vapen. Så man har alltid en hit. Ja, inte under hela DLC-en, men i alla fall under början här. Så det är lite synd. Vänta lite bara. Okej, sådär. Så nu kör vi. Så nu ska vi ta det chill. Vi ska ta det chill. Vi väntar på den bollen som kommer här nu. Vänta. Så, kommer den. Då gör vi så att vi... Ah, okej. Okay. Okej, hit går vi. Nu har vi en liten sån här metallskål typ. Så nu kan vi... ja. Typ plocka upp. Oj, där kommer en kista. Den kan vi försöka ta. Kom hit. Jaha, där kommer den. Okej, så. Inte den. Ah, ja. Ja, nu kom den där. Så, jag vill ha kistan. Du ska fånga den då, det är ju omöjligt typ. Hur ska jag fånga den? Nej, var kom den ens där? Oj, jag har den, okej. Okay. Nu måste vi ta försiktigt här. Okej. Okay. Så, nu fick vi en kista. Ska vi se vad som är i den bara.
Vi kan hoppa in här. Så. Det är... bomb arrows. Okej, det är bra. Vi behöver bomb arrows för jag slösade två innan. Vill jag få av den här, så jag. Okej. Nu tar vi en stor boll här. Vi ska hitta den stora... ja, den här. Den kommer nu. Så, åh. Okej, får vara försiktig här nu. Så, oj, oj. Okej, jag lyckas. Nice. Då kommer den hamna där i. Och då öppnas den här dörren upp. Så är. Så kan vi få en kista. Och i den finns något. Vi ska se vad som finns i den här. Phrenic bow igen. Okej. Då ska vi hitta nästa då. Nästa grej. Och det är ju den lilla bollen. Vi ska ha nu. Nu kom den här borta. Jaha. Ah, skit. Okej. Okay. Det är väl lite random var den kommer, antar jag. Ja, det var ju lätt att gissa. Okej. Okay. Ja. Men seriöst. Kan man ha mer otur, eller? Åh, jag fick den. Nej, skit. Alltså, det där var ju lite bullshit, måste jag säga, men... Okej, här är jag. Så jag. Okej, upp. Så jag. Okej. Kan man få bort den, eller? Så, nej. Så. Då tar vi upp den. Nu gäller det ju att... undvika bollarna som kommer här. Så kanske, något sånt. Okej, klar. Nice! Okej. Då borde vi ha gjort den nu, tror jag. Yes, där har vi en munk. Nu gör vi så här. Nu ska vi se vad vi får. En spirit orb, kanske. Det brukar ju vara. Samma text. Då så, spirit orb nummer ett. Nice. Då ska vi till nästa enemy camp nu då. Jag kommer inte riktigt ihåg några fler enemy camps. Jag kommer bara ihåg den första här, men jag kommer nog komma ihåg lite mer när jag kommer dit, kanske, gissar jag på. Vi får se. Hoppas det i alla fall. Det blir lite enklare då. Så kanske jag har någon aning om jag ska göra. Annars så kan jag väl improvisera lite, antar jag. Men nu ska vi se. Nu ska vi hit, tror jag. Vi gör så här. Vi markerar den med en röd. Så. Åt det hållet är det. Då drar vi ditåt. Eller kan vi teleportera? Ja, det kan vi göra. Vi kan ju teleportera till den här, typ. Det är nog smart. För jag tror inte att det stod att man inte fick... Det stod väl ingenting om man inte fick teleportera, va? Eller? Jag tror inte det. Jag vet inte varför man inte skulle få det än. Jag antar att det skulle bli lite svårare annars, men... Jag tror att man fick teleportera. Det var väl bara att man inte fick gå ur platån, tror jag. För då resettades vapnet upp eller något sånt där. Tror det var så. Men nu ska vi se då. Vilken är det? Det är... den, ja. Ska vi se vad det är för sorts fiender. Ja, just det här stället. Det är inte en massa Lysalfos här nu, typ. Jag tror det. Jo, men där är det. Jag ser en i alla fall. Bam. Så, nice. Tar den till. Bam. Oh, shit. Så, nice. Headshot. Shit. Nu gäller det att... Jag fick någon. Åh, det är en guardian där. En guardian. Okej. Nu blir det... Oh, shit. Okej, kom hit då. Nej. Nu blir det lite läskigt. Oh, shit, Flutter Rush. Nice. Så.
Nej, nej, nej. Så. Nu kan jag inte använda den. Får jag använda andra taktiker. Oj, oj. Nice. En till. Så ja. Gött. Där. Nu måste vi ta Guardianen. Och det gör vi väl lättast med en vanlig sån här, tror jag. Så ja. Var det alla fiender eller? Det är lite bin där, men de skiter vi. Jag tror att det var alla. Nej, jag hör något. Där är någon. Så. Var det allt? Oh shit! Okej, det var inte allt. Där har vi en. Så, var det allt då? Nej. Vad är du då? Vad är du? Show you. Show yourself. Där är någon. Är det han som är sist kanske? Hoppas det. Så. Yes. Nice. Okej. Det gick bra. Det är så man ska göra, hörni. Det är så man ska göra. Så, nu kommer till sådana shrine då. Ni ser att det är lite högre än de andra shrinesen kanske. Det ser man ganska tydligt. Så ja. Då har vi det. Vad har vi shrinen då? Är han någonstans? Där är den, okej. Ja, men det gick ju bra det här. Tycker jag. Ja, det är inte kul att det är natt typ. Eller det är det väl inte riktigt egentligen. Rota Shiga Shrine, okej. För jag vill inte att det ska komma några här skelettmonster. För de är inte roliga. Jag menar, jag har en hit liksom. Om de får in en hit på mig så är jag död. Så jag menar, ja, det är inte så kul va. Men ja. Nu ska vi se vad det är för shrine då. Är det någon rolig? Stop to start. Okej, jag tror jag kommer ihåg den här typ. Finns inte någon kista här någonstans? Nej, nej. Okej. Men hur kan vi göra med den här? Okej. Då lägger vi den... vi lägger den här på. Så. Så hoppar vi här bara. Lite grann. Den kan vi lägga här typ. Hallå, kom hit. Så. Där är den kista. Det stör mig. Okej, så kommer inte jag. Då vet vi det. Men hur ska vi ta oss upp dit då? Det verkar inte jättelätt egentligen. Man kanske måste typ ta sig framåt lite kanske. Och... Jag har en idé. Om vi lägger den typ här. Oj, nu gjorde jag lite fel. Det går väl. Så här, så kan vi ta den här av igen. Så lägger vi den i hörnet här. Så någonting. Då borde vi kunna ta oss upp dit sen. Då flyttar vi oss framåt liksom. Ett steg i taget. Så här. Så. Så. Och så. Nice, okej. We did it. Får vi en Forest Dwellers Shield. Okej. Okay. Kan vi bara flyga hit egentligen. Så. Nu är vi här. Okej. Okay. Då får vi gå motström så här liksom. Eller vad man ska säga. Okej. Okay. Nej, det här är inte roligt. Det här är inte roligt. Nej, okej. Nej, men skojar du eller? Det här var ju inte... Vänta. Nej. Ja då. Fast det var bara på den första. Okej. Då får vi hoppas... Vänta, vi kan säga här. Vänta. Kan man typ... Eller rör de sig liksom där? Ja, det gör de. Okej. Kan man inte göra så? Ja då, det går. Okej. Oh my god. Nej. Ja, men det där var bullshit.
om man bara fortsätter glida där liksom så... Ja, det där vet jag inte. Det där var ju bullshit faktiskt. Han hade ju inte behövt försökt klättra på väggen. Jag hade ju klarat det annars. Ja, där måste vi göra om allting då, eller? Räknas det som att jag fått kistan? Ja, det är det. Okej. Då var det inte så farligt. Okej, så gör vi. Va? Gör så här. Oj. Inte riktigt så jag vill göra, men... Gör så här. Kom ut med dig. Så. Okej. Okay. We back, boys. We back, boys. Jag tror inte jag kommer behöva klippa. Om jag dör en gång till så kanske jag klipper, men... jag tror inte jag kommer dö. Vi får se. Det är ju en risk att man dör här, liksom. Men... ja. Okej, okay, vi klarar. Nu ska vi se. Nu gör vi så här då. Så. Sen... jag gillar att stoppa den typ där. Sen typ här kan man ju börja. Så. Shit, boys. Okej, okay, klara. Nice. Och här har vi en liten... sån här. Vad händer då? Åh, nej. Åh, nej. Åh, oh, just det här. Ja, det här kommer jag ihåg. Nu måste vi... det är som Indiana Jones typ. Oh shit, oh shit. Okej. Okay. Åh, nej, nej, nej. Åh, nej. Åh, nej. Why you do this? Åh, nej. Åh, nej. Jag måste gå runt. Jaha, så här. Oh, jag klarar. Nice. Okej. Okay. Så. Ja, inte över. Det blir svårt, men alltså... Det är lite nervöst, liksom. För man har ju bara en hit. Det är det som är det jobbiga. Men jag tycker jag har klarat den ganska bra hittills. Jag kommer ihåg första gången när jag körde det här. DLC-en, alltså. Det var lite jobbigt, faktiskt. I alla fall i början. Sen lärde man sig att ta det lite lugnt. Använda pilbågen, men... i början ville man ju liksom gå på dem, liksom. Det går ju inte riktigt. Men ja, det gäller att ta det chill. Liksom, ta en i taget. Sök och... ja, jag menar. Det är lite klurigt, men det går att lösa. Oj. Där är ju Kass. Tjena. What a doleful sky. Oh, unexpected to see a traveler on this solitary plateau. Ah, we meet again. Not to be rude, but you don't look so well. Much like this plateau, you're looking a mite dreary. Oh, I apologize. Perhaps it was not my place to say as much. I understand more than most the burden of travel. As for me, I came to this spot to pursue an ancient song about the hero at this very plateau. I can't shake the feeling that we were destined to meet here. In any case, would like to hear my song? Yes, please. Thank you, kind traveler. Now then, please open your ears and your heart to my song. Vad är det för sång då? The flames crawl, the waters rise. The lightning strikes, the wind sighs. Okej. Okay. Intressant. A beast beyond the divine four. Awaits a hero. Forevermore. Let's not the sound leave horses riled. Breathe in the breath of the wild. Ah, breath of the wild, Zelda, breath of the wild. Oh my god, oh my god. Curious indeed, as it were, I pursued, I perused my teacher's old notes and found that song here, there. What sort of sound could alarm a horse so effectively? Kabam, kapow, rumble, rumble. Honestly, I haven't a clue. It certainly helps to visit the locations that inspired my song. The song, yes, it helps open my mind to inspiration. Those notes had other interesting songs too. I plan to visit those locations as well. Okay. Ja, då ska vi se här. Nu ska vi till den här då. Det kanske är enklast att bara gå dit, kanske. Jag vet inte. Nej, vi gör så här. Ska vi bara flyga ner. Det går nog snabbare, tror jag, i längden.
Men ja, nu har vi fått hälften gjort. Ungefär 25 minuter har det gått, så det kommer nog gå snabbt, tror jag. Jag tänker bara göra ja, de här shrinesen som är på The Great Plateau idag. Och så fortsätter vi sen med lite mer grejer. Men det får ni se då. Haha, yeah. Okej, nu är vi här. Overdime Shrine. Om vi kollar här så ser ni att de andra shrinesen är mycket längre än de här vanliga. Så, ja. Men nu ska vi till den här då. Ja. Vad kan den vara? Eller vilken är det liksom? Jag är inte helt säker på det. Det är en liten enemy camp här typ. Okej, vi har en moblin där, vi har en koblin här. Så. Okej, då tar vi honom. Tar vi dig. Boom. Boom. Nej. Så, nej, en till. Så. Kanske inte borde använda dem. Jag har bara 5 arrows för sig, så jag måste göra. Nej, en till. Så, nice. Vad har vi mer att göra? Inte helt klart. Vi har den. Oh shit. Oh nej. Okej. Okay. Oh shit. Nej. Nej, skit. Ja, vi ses tillbaka där då. Okej, så jag tar upp tillbaka nu. Ska se, där har vi en på koblin. Där har vi en till på koblin. Har vi mer? Ja, det var alla. Okej, okay. Nice. Nu var det inte så svårt. Jag vet inte. Alltså, det har varit ganska lätt ändå. Jag menar... Jag vet inte. Jag tror det skulle vara svårare där faktiskt. För jag tyckte att det var svårt första gången, men jag antar att jag har blivit bättre, kanske. jag menar... Ruvo Korba Shrine. Okej. Okay. Nice. Det var nog bra att jag var... Ja, jag hade ju the higher ground, så att säga. Jag var på den här stenen, så det var nog det som hjälpte lite, kanske. Jag vet faktiskt inte. Men nu ska vi göra den här shrinen då. Gick ganska snabbt från den förra shrinen till denna shrinen. Vi får se hur lätt den här shrinen är på. Oj, a major test of strength plus. Okej. Okay. Major test of strength plus var det här. Så jag antar att den är lite bättre kanske. Fast jag vet inte vad den kan vara bättre på. För jag menar, jag har ju min one hit obliterator. Så jag menar, borde inte vara så svårt egentligen. Borde ju vara så här lätt. Så, nej vänta. Så. Och sen, nej. Så. Okej. Okay. Jag menar, det var inte så svårt. Kan jag inte säga. Det var ju bara att döda den liksom, men... Ja, okej. Okay. Vänta, är det inte så att det fortsätter med en till sen efter det här eller någonting? Är det inte så? För jag tror inte det... Är det inte en till sen efter det här? Jo, men det är någonting som kommer ända nu. Vi ska se vad som vi får här, bara. Säkert något coolt. Bomb arrows, okej. Okay. Vi ska se nu vad vi får. För jag tror inte att det där var allt, va? Kan ju knappast ha varit... Vad händer nu då? Är det typ 2 stycken nu då, eller vadå? Det vore inte så kul, men... I så fall vet jag inte riktigt hur jag ska göra här. För jag har ju bara... Oj. Alltså, det är ju bara en, men... Eller ha. Jaha. Det här kommer jag inte ihåg alls. Eller jo, är det inte en liten labyrint nu typ? Jo, men det är det ju. Så. Där gick den sönder. Då kör vi med... Vi kör med den här. Okej. Okay. Oh shit, det var den. Okej. Okay. Tar vi koll på den här. Boom. Så. Okej, okay. Ah! Slå då. Så, nice. Okej. Okay. Hoppas att det inte lyser fortfarande. Jo, men det är det. Det lyser. Okej. Okay. Då har vi en till sån här.
Är det någonting där? Nej, det är det inte. Så. Så det har inte varit jättesvårt där, kan jag inte säga. Okej, det tar slut där. Men det här kan man gå, eller? Okej, en kista. Vad är det den då? Ja, det är säkert en nyckellåda. Gissar jag på. Giant Ancient Core. Okej. Vad är min nyckel då? Borde vara någonstans. Jaha, vänta. Så. Okej. Här har vi någonting. En nyckel kanske? Kan det vara det? Ja då, small key. Då så, då kan vi dra hitåt. Ska vi öppna upp den här dörren tror jag? Ja. Vi ser vad som kommer här nu. Det är någonting är det. Ja just det här ja, det här kommer jag ihåg. Okej, okay. Så. Nice. Så, så. Oj, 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 där var den. Ja. Vi ses tillbaka där då. Jaha, de är jättesnälla. De ger mig ju nyckeln direkt. Ja, men det här är ju skitlätt. Det hade de ju inte gjort. Alltså, det skulle de inte gjort egentligen. Tycker inte jag i alla fall. De gav mig nyckeln direkt. Jag behövde inte ens hämta den. Wow. Då ska vi se. Nu tar vi gå på den här. Bam. Sen gör vi så här. Att vi gör så. Boom. Okej. Okay. Aj, men snälla nej. Okej, okay, tredje gången gilt nu hörni. Nu kör vi. Nu går vi all in. Mm, sådär. Okej. Okay. Nu ska vi se, vi har den där. Är det bara han? Nej, det är en där också. Det är han med. Så. Sen är det bara han tror jag. Bam. Är det någon mer nu? Tror inte det eller? Nej, det var inte. Okej, okay. Nice. Okej, okay, det var inte så svårt. Det var bara att... Ja, jag vet inte göra det för snabbt, antar jag. Jag var lite för snabb där, tror jag. Vill få det gjort direkt, typ. Men det ska man inte göra. Okej. Okay. Lesson learned. Så där, då kan vi få vår tredje sån här grej då. Spirit Orb. Och så har vi bara en kvar nu då. Det är nice. Yes. Så, och just det, vi kommer kunna få det 30:e hjärtat nu också. Ja, i denna videon. Vi har ju 5 spirit orbs nu. Och vi kommer ha 6 stycken sen. Så det, vi kan ju ta det också sen i slutet typ. Så har vi fullt med hjärtan. Det blir nice. Så det får man ju när man kör det här dels ändå, då får man ju ett extra hjärta egentligen, eller ett extra stamina wheel eller sådär. Eller inte ett extra wheel, men ja, ett extra liksom, ja, vad ska man säga? Jag vet inte riktigt. Nu kan vi ju dra hit tror jag, är det det snabbaste? Jag tror det. Så får vi vara beredda på att vi måste ta på oss vår armor. Det får vi inte glömma. Det måste vi göra ganska snabbt, för jag menar, vi får inte ta en damage, liksom, vi får inte ta en hit. Så jag menar, ja. Så är det. Ska se när det här laddas klart. Så ja. Okej, okay. Nu ska vi se, nu måste vi vara snabba här. Ja, vi behöver inte vara jättesnabba egentligen, men vi måste göra det direkt. Okej. Okay. Så gör vi. Okej. Okay. Ska vi se. Vi ska bara dra hitåt. Vi kan ju köra med de här. Snowboots. Eftersom vi ändå bara har en hit liksom. Så gör ingenting att vi är unfreezable. Men ja. Så nu ska vi dra till toppen tror jag. Eller? Det verkar som det. Ja, nästan vid sidan av toppen. Vi drar upp på toppen och så kan vi ju... Ja, utforska därifrån. Det kan nog vara bra att vara där uppe tror jag, för då kan man ju hoppa ner och köra lite slow motion skill shots typ. Nu borde vi använda fire arrow för sånt. Där har vi en Lyselfos. Okej, okay, men vi tar oss upp här först.
Så får vi se om det är någon fin där uppe. Då får vi ta honom liksom. När vi kommer till honom. Men ja. Okej. Nu är vi uppe. Nej, det var inte. Okej. Nu ska vi se. Här har vi... Ja, jag ser... Jag ser några här. Så åker vi igen. Var det inte lite sällan? Aha, okej. Den måste vi ta koll. Okej, vänta. Så. Så. Nej. Så. Men dö! Dö! Så, nice. Okej. Dö. Dö med dig. Nu blir det svårt här. Jag kan inte köra med den här, kan jag inte. Jag måste typ köra med... Med den här typ. Med den här, ja. Okej. Dö. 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 Så ja, nice. Okej. Det är det som är nice när man har mycket bows och så. Att man kan liksom bara ta koll på dem ganska snabbt. Så gör vi. Nej, så. Nice. Kör vi en sån. Nej, så. Så ja, nice. Okej. Vi tar honom ganska snabbt här. Vi kör med en ice arrow typ. Så. Sen kör vi så. Nice. Okej, okay, där har vi en sån. Vi måste bara döda honom snabbt, så. Okej, okay, det är någon där nere. Det är två där nere. Ja, det är en sån. Okej. Okay. Så ja, och så. Och så. Oh shit. Okej, okay, vi klarar. Men det är en kis precis jämt oss, så vi måste typ springa direkt. Så vi får inte ta det chill direkt. Bara för att vi har fått shrinen. Okej. Okay. Kul. Vi springer direkt bara. Kom igen. Åh nej. Där borta är den. Okej. Let's go boys. Vi flyr. Flyr landet. Okej. Okay. Etsu Korima Shrine. Okej. Okay. Hoppas att inte den är med oss nu. Kul, lugnt, vi klarar. Nice, då är vi i sista shrinen. Så vi har i princip klart den. Jag tror inte jag kan fejla så mycket att jag inte ens klarar en shrine. Och även om jag, inte, om jag dör så respawnar jag i shrinen liksom, så det är inte så farligt. Oj, nu är det mörkt, nej. Path of Light. Okej. Okay. Det är det här jag inte gillar riktigt med Breath of the Wild, det här mörka grejen när det är så här. Jag menar, jag gillar inte det här, bara jag vill gärna se vad jag är typ. Kan jag ducka under med? Ja. Du gör det. Oh shit. Så. Okej. Okay. Där lyser någonting. Det är lite eld. Okej. Okay. Det är väl bara att gå här och antar jag. Verkar inte så himla farligt. Okej. Okay. Här ser man ingenting. Okej. Okay. Jaha. Nu är det bara att ta det lugnt. Det är inte så svårare än så. Okej, okay, så. Oh, det var när jag gick där. Okej. Okay. Ah. Så. Nu ser jag ingenting igen. Kul. Åh nej. Det är flera. Åh nej. Jag sköljde den. Så, nice. Är det fler eller? Det är säkert en till bakom här. Nej, okej. Okay. Oh, nice. Usch. Ja, jag tror vi klarar den nu typ. Ja, det blir ljus nu så. Jag antar vi klarar den. Nice hörni. Under 50 minuter. Jag är nöjd. riktigt nöjd. Faktiskt.
Men ja, fick vi den fjärde Spirit Orben. May the goddess smile upon you. Yes, tack, tack. Okej. Okay. Nu ska vi se då vad som händer. Jag tror vi kommer att teleporteras till vad heter den? Shrine of Resurrection kanske? Jag antar det. Jag kommer inte ihåg riktigt, men vi får se. Jag ska bara ladda lite här. Det är ju det roligaste som finns i spelet. Ooh, kul. Okej, klart. Nu ska vi se. Ja, nu är vi här då. Great Plateau. Ja. I am a mask of Shea. You have done very well to conquer the trials laid before you. You are Hyrule's beacon of hope. But your trials have only just begun. The divine weapon shall lead you. Wow! Det lyser! Vad händer? Oh shit, inget sönder! Oj, jag måste bolla som flyter, eller flyger. Okej. Okay. Aha. Påminner lite om Din Nair och Faror i Ocarina of Time. Men ja, de åker här nu då och landar i de olika områdena. En i Death Mountain, en i Swords Domain, en i ja, Groud-området. Och ett ja, här i Rit-området. Så, ja. Nu kommer det resa upp lite, ja, vad ska man kalla det egentligen? Det är inte shrines, utan det är typ plattformar kanske? Ja. Det reser upp lite grejer i alla fall då. Och så ska vi dra dit liksom, till de olika ställena. Så jag kommer ägna ett avsnitt åt varenda plattform, liksom, kan man säga. Yeah. Now that you have proven your power, a new journey awaits. Go to the four locations that will be revealed to you and reach for greater heights than ever before. Okej, så vi har områden här då. Eller ställena. Nice, full heal. Okej. Okay. Så yeah, nu står det att vi ska till de olika ställena. Locations remaining 4 står längst ner. Så yeah, det är det vi ska göra nu. Men inte detta avsnitt. Inte detta avsnitt. Men nu ska vi bara typ... vi ska gå till Temple of Time. Och så ska vi få vår sista heart container. Samma ställe som vi fick det första, eller vår första heart container. Ganska häftigt att vi... binder ihop de två ställena liksom. Coolt. Och sen ska vi avsluta. Och jag kommer göra, alltså det finns ingen ordning. Man ska göra de här plattformarna, alltså de här ställena. Alltså det finns ingen ordning direkt. Först ska du göra den här, sen ska du göra den liksom. Nej, det finns inget sånt. Utan jag tänker bara så här att jag gör dem i den ordningen som jag fick, eller som jag gjorde Divine Abyss sen i. Så jag kommer börja med Swords Domain, för det var där jag gjorde första Divine Abyss. Varuta. Sen kommer jag göra Eldin då. Sen Gerudo. Nej, inte Gerudo. Sen är det ju Rito tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg, men ja, skitsamma. Nu ska vi pröga. Och så ska vi få vår sista Heart Container, så. Yes. Okej. Okay. Men ja, vi kommer börja med Swords Domain i alla fall. Så yeah. Så där, nu har vi 30 heart containers. Det är ganska gött. Your life force already tests the seams of your being. There are no need to increase your heart containers further. Go and bring peace to Hyrule. Okej. Okay. Så yeah. Tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så ja. Hej då.